Tidigare i Daniel 11 har Sarengen Gabriel förutsagt de fem syriska krigen mellan ptolemiterna och seleukiderna i slående detalj. I Daniel 11:16 har vi blivit introducerade till romarriket som från Antiochus den tredjes tid helt tog över det politiska initiativet i Mellanöstern. När Antiochus den fjärde försökte invadera Egypten igen så räckte det med en diplomat från Rom för att stoppa honom. Under samma kung så lyckades även det judiska folket under Maccabeerna och med godkännande utav Rom driva ut seleukiderna ur Israel och bilda något av sin egen självständiga stat under det så kallade den hasmoniska dynastin. Det kunde verkligen sägas om Rom att han gör vad han behagar utan att någon kan stå emot honom. I Daniel 7 sägs det om romarriket: det ska sluka hela jorden och trampa ner och krossa den. Daniel 8 beskriver Rom som ett nytt litet horn som växte kraftigt mot söder och öster och mot det härliga landet. Denna geografiska utbredning passar perfekt in på Rom. Först besegrade de Kartago söderut, därefter Makedonien och Syrien österut och slutligen så tog de det heliga landet. Rom ingick en allians med Maccabeerna år 161 efter Kristus. Men konflikter inom själva judendomen mellan olika falanger gjorde att Rom under en viss general Pompeius till slut erövrade Israel år 63 efter Kristus och gjorde den till en romersk provins. Han gick in i det allra heligaste i templet för att se vad judarna tillbad men blev förvånad över att finna den tom. Pompeius rev ned Jerusalems murar och bröt upp det hasmoniska riket i mindre delar. Daniel 11:16 säger om Rom: han ska komma in i det härliga landet och förstörelse ska ske genom hans hand. Nästa mål för Rom var det sista kvarstående hellenistiska riket, Egypten. Vers 17 säger: hans avsikt är att lägga motståndarens hela rike under sig med våld. Efter sin seger i Syrien blev Pompeius en romersk hjälte och även förmyndare för Egyptens tioårige kung Ptolemaios den trettonde samt hans äldre syster Kleopatra. Men det var inte Pompeius som la Egypten under sig. För i Rom uppstod det snart ett inbördeskrig mellan Pompeius och en viss Julius Caesar. I slaget vid Farsalos besegrade Caesar Pompeius som flydde till Egypten. Caesar förberedde sig för invasionen, men Bibeln säger vidare i vers 17: han sluter fördrag med honom och skänker honom en ung kvinna för att bringa riket i fördärv, men förgäves, det lyckas inte. Egyptens ledare avrättar Pompeius och ingår förbund med Caesar. Dessutom uppstår en kärleksaffär mellan Caesar och den 30 år yngre Kleopatra. Men alliansen lyckas inte för Egypten. Det uppstod ett inbördeskrig mellan Kleopatra och hennes bror Ptolemaios, men med Caesar mitt i smeten. Det hela slutar med ett slag som Caesar vinner och en brand där biblioteket i Alexandria brinner ner med sina hundratusentals ovärdeliga texter. Egypten blev så underkuvat Rom. Bibeln fortsätter: därefter ska han vända sig mot kustländerna och inta många. Efter att ha erövrat Egypten vände Caesar sin uppmärksamhet mot Syrien och mindre Asien. Han besegrade bland annat Pharnakes den andra av Pontus med lätthet. Efter slaget så sa Caesar sina berömda ord: veni, vidi, visi. Jag kom, jag såg, jag segrade. Därefter återvände han till Rom med titeln diktator. Bibeln säger: men en härförare ska göra slut på hans hånfullhet och låta det vända tillbaka över honom själv. Då ska han vända tillbaka till sitt eget lands befästningar, men han ska vackla och falla och sedan inte mer finnas till. Caesar hade skapat sig fiender inom senaten. Tillsammans med en av hans generaler Cassius och hans vän Brutus anstiftade senaten ett dåd och mördade Caesar år 44 före Kristus. Ironiskt nog så dog Caesar framför en staty av Pompeius. Bibeln fortsätter: i hans ställe uppträder sedan en som sänder en skatteindrivare genom det land som är rikets smycke. Men efter någon tid blir han krossad, dock varken genom vrede eller genom krig. Den som efterträdde Julius Caesar var kejsar Augustus.
Det var händelsevis den kejsare som regerade när Jesus, vår frälsare, blev född. Det så kallade julevangeliet från Lukas lyder: och det hände vid den tiden att från kejsar Augustus utgick ett påbud om att hela världen skulle skattskrivas. Alla gick då för att skattskriva sig var och en till sin stad. Så reste också Josef från Nasaret i Galileen upp till Judén, till Davids stad som kallas Betlehem, eftersom han var av Davids hus och släkt. Han kom för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som var havande. Jesus föddes som bekant i Betlehem just under denna skattskrivning som profetian förutsade hundratals år i förväg. Augustus var en av de få kejsare som inte dog genom lönnmord eller krig utan fredligt i sin säng av hög ålder. Bibeln fortsätter: i hans ställe ska en föraktlig man komma, en som man inte har gett kungavärdighet. Oväntat intar han riket med list. Augustus efterträdare var kejsar Tiberius. Han låg långt ner på listan utav Augustus efterträdare och fick tillskanska sig kungavärdigheten med list och mycket oväntat. De andra kandidaterna dog eller föll i onåd med Augustus, så Augustus hade inget annat val. Han adopterade Tiberius och gjorde honom till efterträdare. Men Tiberius var en mycket hatad och despotisk kejsare. Han var så pass ogillad att Roms befolkning firade hans död och kastade hans kropp i floden Tiber. Men under sin regeringstid var Tiberius en skicklig general. Profetian säger att de fientliga stridskrafterna ska han svepa undan fullständigt. Tiberius omnämns också i Nya testamentet. Det var i kejsar Tiberius 15:e regeringsår som en viss Jesus från Nasaret blev döpt och påbörjade sin gärning. Det var under kejsar Tiberius regeringstid som Jesus också korsfästes och dog. Profetian nämner detta med exakt precision. Det står till och med förbundsförsten krossas. Från Daniel 9 så förstår vi att den första som skulle stadfästa förbundet med Israel var den efterlängtade Messias. Där stod det också att den smorde försten skulle förgöras och därmed avskaffa Gamla testamentets offersystem. Samma händelse nämns här i Daniel 11:22. Förbundets första skulle krossas under Tiberius regering, men det skulle aldrig ha hänt utan att Jesus hade tillåtit det att hända. Han skulle kunna omintetgöra sina plågor i ett ögonblick, men han gav sitt liv frivilligt för att ge varje människa en chans att bli frälst. Min fråga till dig idag är du villig att tro på hans offer och ta emot det eviga liv som han har vunnit åt dig för ett så högt pris?